Hey, we're going to interview a couple of men here who live at Nalen in Stockholm, and this is recorded probably about 15 years ago. And I'm going to play the video a little while, and then I'm going to translate. So we'll start here. Du kommer ju från Oslo. Ja. Det betyder att du måste ha ett norskt namn då, eller? Ja, jag heter Björn Hafslund. So this is Björn Hafslund from Oslo being interviewed right now. Hafslund. Hafslund, Ja. ja. Och jag har ett missbruk på, ja, ska vi säga, 40 år. He's been dependent upon alcohol in about for 40 years. Vad var anledningen till att du började dricka så mycket så att det blev missbruk? What was the reason why you started to drink? Ja, det är svårt att säga. Det Ja, jag... It's difficult to say. I can't say. blir mer och mer. Ja. Vad resulterar det i då? What was the result of your addiction? Hade du familj? Ja. Nej, jag har aldrig varit gift. Jag har varit sambo. Det har varit i de senare år. Have you been married? No, he said, I haven't been married, only living together with somebody for a few years. Och då gick det väl någorlunda bra, men jag hade någon återfall hade jag på de sista 14 åren. Så jag... It went quite well, but unfortunately, the last 14 years I had a relapse of my alcoholism. Jag har haft en del återfall av mig sedan jag blev kristen. Ja, när kom du till Jag blev Sverige? kristen. Jag kom 78, väl? 77, Ja. 78. He came 1978 to LP in Stockholm. Du kommer från södra Sverige hit. Jag kom från Blekinge, ja. Ja. Ja, jag Du bodde i sa, Ronneby. var du en kristen tidigare innan du kom hit? Du var frälst Ja, innan? jag blev kristen för 14 år sedan. Ja. He came from the southern Sweden of Ronneby and he became Christian about 14 years ago. Men det hjälpte ju Det hjälpte inte både och. riktigt Nej, det med det gjorde inte stödet du fick. Nej. Var det därför som du sökte Delvis. till oss? För att du kände att du behövde mer stöd, eller? Ja, det får man säga för det... Was that the reason why you came to LP? Because you needed some more support? Oh yes, he said. That's right. Jag hade någon vänner i Ronneby som hade varit på LP-stiftelsens hem. Jag vet inte hur det var här i Sverige. Och hon fick se mig på torget. Jag hade ett stort återfall nu i hela vinter. I had a friend down there who led me to LP here in Stockholm, and that was during my last relapse of alcohol. Jag flyttade för mig själv. Och det klarte jag ikke av. Det som jeg ser i dag, så gikk det da hele vinter og hele vår, som jeg supte natt og dag. And I was drinking the whole winter and the whole spring, night and day. Og så kom det disse venner da, som hadde vært på LP-stiftelsens hjem, kom og traff meg i Ronneby, og da sa de det at det finnes återvenner for deg og Bjørn. And then those friends of mine came to me and said that there is hope for you to come out of this. Så jeg forstod ikke det riktig hva jeg mente, men så hadde de kontaktet LP i Lykkeby. Det ligger i... And then I contacted LP in Linköping. Södra Sverige, i närheten av i Karlskrona. Karlskrona. Så da kom de og hentet meg klokka 7 på morgenen. Så jeg var der først i Lykkeby. So then they came and get me about 7 o'clock in the morning and picked me up to the rehabilitation center. Og så søker vi da sosialen, og det er veldig svårt med enkelte kommuner, for de har jo ikke penger. Men jeg fikk da heldigvis i alle fall 2 måneder. We went to the local council and applied for permission for me to stay at LP.
And then they gave me permission for 2 months to stay there. Och kommer hit då. Hur trivs du här då? Ja, trivs bra. Vad får du här som du inte fick förut? Jag får det gemenskap, jag får vara med på bibelstudier, möter och kamratskap här. And what do you get here that you didn't get before? Well, he said, I have fellowship. Here I learn more about what the Bible says. We have some Bible studies and fellowship. Och jag bor uppe nu på här Johansgatan. Harry här är en av dina handledare. Ja, ja. Sköter han det bra tycker du? Ja, jättebra. Det är du här, Johansson heter du? Ja. Från Västkusten. Jajamän, jag är det. And then we have the other person here. He comes from Västra Götaland, the western of Sweden. Du var fiskare och var på Stora haven, det vet jag ju. Ja. He is a fisherman fishing on the big seas. Jag har varit i hela mitt liv. Jag har hört av sjömän att de har varit på väg att förlisa många gånger. Och då har de sagt att Gud, om du hjälper mig denna gången så ska jag bli din. Har det hänt med dig också eller? I've heard about fishermen, how they've turned to the Lord when they're on the sea. And they've made some rash promises to the Lord. And saying that if you save me this time, I will serve you forever. Has that happened to you? Det har hänt, ja. Yes, that's happened. Jag var med, var ute i 1944, det var när kriget var, va? Var jag inte mer än 14 år? I was 1944, I was only 14 years of age then. Då var jag med på två minsprängningar och infiltrering. And I was on four mine destructions. They blow up the mines, that's after the war. Så jag har varit med lite grann. Och sen när det är situationer, då ropar man till Gud. Och då var man alltid barnabönen, för den hade min mormor lärt mig. And when we did that work, we had to trust God. And the only prayer I knew was a children's prayer that my mother taught me. Man inte man kunde, för jag var ju inte... Jag var inte kristen och jag kom ju inte från ett kristet hem heller. And I didn't come from a Christian farm, but I knew that prayer. Men i sådana där situationer alltså, då ropar man till Gud. And in those situations you call on God anyhow. Men sen så var det inte mer. And it was nothing else, that was the end. Du kom ganska tidigt in i missbruket också, eller? Ja, jag har runt 14 år. I was 14 years of age when I started to drink. Var det din far som ägde båten eller företaget eller? Vi hade den tillsammans. The boat was owned by myself and my father. Ja. Vi köpte den 1951, så länge sedan. We bought that boat in 1956. Det blev ganska mycket pengar då. Ja, vi tjänade mycket pengar. Vad gjorde ni med dem? Investerade i fastigheter och sånt eller? Ja, en del, men det mesta gick väl åt i skrit och sådär. And then we sold the boat. And what did you do with the money? Did you buy properties or? And he said, well, a little bit we did, but most of the money we spent on alcohol. Så hade jag ju familj, ja. Tre rara barn hade jag. And I had family, several children. Hade, sa du? Ja, jag hade, ja. I had children, you said had. Du har inte dem kvar? Nej, jag har inte kvar. You don't have the children now? No. Men jag har en mycket fin kontakt med barnen nu. But I have a very good contact with the children now. Och mina barnbarn har jag. Underbart. Jag tar. And I have grandchildren. Och stycken barnbarn. Det är inte dåligt, va? 12 grandchildren. För att göra historien kort, och så, ja. Du kom ju alltså hit för cirka 15 år sedan. Ja. You started here in LP for 15 years ago. Vad var det som drog dig hit? Jo, det ska jag tala om. Jag hade...
How did you come here 15 years ago? En av mina sypkompisar, va? Ja. Han hade blivit frälst. Han hade varit frälst i flera år. Vi hade gjort mycket tillsammans. Så. One of my close mates, he got saved. He was saved for a few years. Jag såg ju förändringen i hans liv i 20 år. And I saw the change in his life. And I took that, received that. Och han kom till mig många, många gånger för alla andra vänner hade svikit mig. Då har jag ingenting kvar. And he came to me many, many times. All my other friends have just left me. And I had no one left. But he didn't leave me. He just came back to me. Allting var borta. Jag hade inte någonting. Och då sa han så här till mig att om du vill så jag hjälpa dig att komma in på Kristet hem. And then he said, if you want to, I will give you help so that you can get into a Christian home and rehabilitation center. Och det har jag aldrig gjort. För jag tänkte så här att nu har jag provat allt annat. And I thought, okay, I have tried everything else. Så det är inte farligt att prova det heller. Jag trodde inte på det. And it cannot be dangerous for me to try this. But I didn't believe it. Men eftersom jag hade provat allt annat så tänkte jag, kan jag prova det också? But because I've tried everything else, I can try this one as well. Och det vill jag tacka jag Gud för. Ja. And then I really thank God for it. Kom hit på måndag och bli frälst på tisdag. I came hit on a Monday and I got saved on Tuesday. Andedöp samma kväll. And I got filled with Holy Spirit the same night. Hur går det till att bli frälst då? Hur gick det till för dig? Ja, det var inte så svårt. How did you get saved? Well, it was not difficult. För när bröderna var för mig så sa de att vi kände Jesus som den frälsta och tar emot honom. Men gjorde jag så var det inte. When the brothers said to me, confess the Lord as your Savior and God, and I just did that. Så var det så. Och när jag gjorde det så var det precis när som lättade, som ramlade av mig. Jag kan inte förklara det här. And when I did that, confessed Jesus as my Savior, I can't explain it really, it was like that burden left me. Inom, ja. Precis någonting. Within, in my heart. Och då lovar jag Gud att nu om du finns, för nu vet jag det, sa jag, så ska jag försöka tjäna dig resten av mitt liv. Och nu var det. And then I gave a promise to the Lord and said, because you saved me now, I will do the best to serve you for the rest of my life. Jag har varit bevarad under det här året nu. Och jag tror att om jag vill så bevarar mig resten av livet också. And he has kept me all these years. And if I want to, he will keep me the rest of my years. Hur många år är det nu då? 14 år. And that is 14 years so far. Ja. Jag har varit här hela vägen. Jag har inte varit på någon annanstans. I've been in this place all the time, 14 years. I haven't been anywhere else. Och du har inte haft återfall heller? Nej, inte. Nej. I never had a relapse. Nej, inte någon gång. Nej. Vad tror du det kan bero på? Är det stödet som du har haft här kanske? Eller? What do you think that could depend on? Why? Det ansvaret i din uppgift, för du har ett stort ansvar. Ja, det gör mycket också. Men så en sak också, att man... You have a great responsibility. Oh yes, that means something. But... Inte tror att man är någonting, utan att man är beroende av Gud, att han får bli störst i mitt liv. And I must not think that I am anything special, but that God has done something great for me in my life, and I am dependent upon him. Inte jag är enig till mig själv, och då tror jag det fungerar, men jag är beroende av honom varje dag. Because I am depending on God every day. Precis lika beroende av Gud idag som när jag böjde mina knän första gången. I am just as dependent on God now as I was the first time I accepted Jesus every day. Och då är det alltid ett bibelord som står i Johannes 3 kapitlet, där Johannes döparen sista vet
vittnesbörden. Han säger att han ska bli större och jag blir mindre. Remembering the scripture that John the Baptist, he said, he must be bigger and I'll be smaller. I must decrease and he must increase. Och det har hjälpt mig många gånger. And that has helped me many times. Har begäret lämnat dig helt? Det har lämnat mig helt, ja. Jag har inte alls någonting sånt. Do you get any urges to drink these days? No, not at all. I'm totally free from alcohol. Men det hjälpte inte mig att jag bara blev nykter och fri för droger. Jag fick ha något annat istället. But it doesn't help just to be delivered from drugs. I need something else instead of that. Och det var då Jesus kom in i bilden. Många tror så här. And that is exactly how Jesus came into the picture. I got free from drugs and accepting Jesus. So Jesus has filled the place that the alcohol had in my life before. Att vi har varit fri från det här, sen kan jag ha det andra. Nej, det går inte. Det håller inte bara. Så jag får lämna allt. You can't have it both ways. You can't have the life and the alcohol. You must fill your life with something, as I filled my life with Jesus. Jag kan inte ha vissa bitar kvar utan allt jag lämnar. Och då får jag så mycket mer. Och så det här stödet, den fina gemenskapen, det gör ju mycket. Ja, det tror jag med. And then the fellowship I have here in this place, that is a great support. Ja, det gör mycket. Det är lättare när man har kontakt och har vänner som är kristna. Jag hade ju... I have friends who are Christians. Så många av dem i Ronneby. Jag hade ju Ria jag gick på, men det var ju... And in Ronneby I had some friends there. Från 8 till 12:30. Ria, det är alltså råd i alkoholfrågor. Står för Ria. Där. And in Ronneby I had some friends. Jag hade goda vänner ifrån Frälsningsarmén, han var ju ledare, han var ju från armén, han som ledde RIA, för att säga det så. And someone from Salvation Army helped me. Men det var ju många från A-laget som var där, och då var där fristelsen var ute på stan sen. Vi hade ju många hemma hos oss, min sambo och jag. I had many people around me, and I had my... well, it's called Sambo in Sweden. You live together. Sökte hjälp och bad min sambo ville be för dem. Och så vi hade kontakt med Gud, och, men ändå så fick jag återfall. And despite the fact that I was in contact with the Salvation Army there and I had fellowship, but I still got some relapses. Och det är viktigt det, att man är en syndare. Man får vara en syndare om Jesus ska kunna göra det med det. It is important to know that we are a sinner, that I am a sinner, so that Jesus can help me. Så länge jag inte kan säga att jag är en syndare och ödmjukar mig så mycket, så kan han ingenting göra. As long as I can't confess that I'm a sinner, then Jesus cannot help me. I must confess that I am a sinner so that Jesus can help me. Jag trodde alltid för så här, ja, jag har väl det bra. Jag betalar mina skatter och lever och allting, och jag ligger inte samhället till last. Well, like I say that I'm paying my taxes and I do the best I can and I'm not putting a burden onto the community. Men det hjälpte inte. But that doesn't help. Jag hade ekonomiskt så många år som mycket. Aldrig. I had good economy for many years. Så mycket. Det hjälpte mig inte. But that didn't help me. Men ibland har du berättat att du ville skaffa fler, mer pengar, och då... Ja. Hur gick det till väga då? And then you wanted to get some more money. And, du besökte banker och... Jajamän, det hade jag som en hobby. Till att förfalska checker, så det är jag.
Men jag fick jag ju sota. Men du såg inte ut som en missbrukare då när du kom in eller? Nej, man maskerade sig lite grann. Jag hade lite dödskägg och mustasch och en eventuell hatt på och klädde ut sig. So I didn't really look like an alcoholic when I came in here, but I had some deep problems. Det gick några gånger. Nu behöver du inte göra det mer. Nej. Du får lön varje månad. Ja, varje månad. Nu behöver jag inte maskera mig till dig. För jag var den jag är. Ändå. No, I can be who I really am. Har man ju stadig pengar i fickan. Ja, ja. Och jag har inte saknat någonting som jag har blivit läst. I haven't missed anything since I got saved. Varken ekonomiskt eller andligt. Jag har fått. It's for 19 years now. Jag har klarat mig. Jag behöver inte mer. Jag har bett till Gud att ge mig inte mer än jag precis klarar mig. Det räcker. I prayed to the Lord and said, don't give me any more than I can handle. And that's enough for me. Jag har så mycket pengar och det har bara ont idag. I had so much money, but it only became a problem to me. Och in inom bord så du känner att du har någon. Jag har frid med Gud. Jag har frid med Gud. Ja, det har jag. Ja. Och sen på det. I have peace with God in your heart now. Du vara hur du vill. Ja. Runt omkring. Du får säga till mig vad du vill. Och visst har man hört många gånger att man är inte riktigt klok, men det är så underbart att vara en dåre på, då vill jag vara det. Many people have said to me that I'm a fool. And then I said, well, if it is so wonderful to be a fool, then I'm very glad to be a fool in Jesus. Och man slipper ju känna sig ensam. Ja, vi känner det. Ja, ja. Det är klart, på det här stället har du ju så många andra som ja. Har gått igenom samma sak. Ja, och visst, när man då själv har gått igenom det så känner man ju de bröderna som kommer hit och hur de har det. Och det är mycket lätt att få kontakt med. As people come here, I can relate to them and share fellowship with them. And that way I can help them. Och sen vet du väl alla knep vi bor. När de ja, jo då, det vet man. Men det är viktigt att man inte slår Bibeln i huvudet på med samma reformer, utan man kan prata vanligt först och så kommer det sig. Det kommer sig själv. We don't hit them with the gospel like a hammer as soon as come here, but we'll take it bit by bit and love them. Jo, det har ju blivit i Norge är det något som heter evangelisk center, där det samma bild på det som här i Sverige hjälper, är det inte det? In Norway they have this ministry called evangelisk center, and that's very similar to the LP foundation here in Stockholm and in Sweden. Och det går väldigt bra, har jag fått höra. Ja. And they are doing very well. Jag har tagit modell efter vårt arbete. Ja. Men en sak ska jag säga, det är Jesus som har frälst mig, inte ärkesättelsen. I will say one thing, and that is Jesus that has saved me and no one else. Men att jag tackar Gud för dem, för det är Guds verk. I thank God for it, because it's the work of God. Många tror så här, kommer man bara hit så blir man frälst, det är inte säkert. De kan. Many thinks that if I only get here, I get saved. No, that's not for sure. Det finns aldrig någon folk. Det håller inte. Men det är Guds verk. Och, ja. Genom människor. Ja. Och verkstiftelsen betyder för mig, kan inte jag beskriva ord. Nej. Kan jag inte. Ikväll har vi möte på Nalen. Ja. Är det du som är predikant? And it's good that I can mean something to somebody. And then here we have meetings as well. Jag ska läsa Guds ord, ja. Och det tackar jag också Gud för. Det är en stor nåd. Ja, det trodde jag inte när jag hade kommit. Harry är en duktig förkunnare. Du har läst på ganska mycket under årens lopp. Jag har läst mycket. Jag har läst Bibeln många gånger. Du har gjort det? Jag har läst två Bibeln och resten som jag har i bokhyllan. Som har läst så mycket så det är bra när jag förstör det. Oj.
Australien säger man ren bibel, smutsig kristen. Mm. Smutsig bibel, ren kristen. In Australia we used to say a clean bible, dirty Christian. Dirty bible, clean Christian. Det ligger nog mycket i. Ja. There is some truth in that. Ja. Jo, det var är mycket man kan fortälla om sitt liv, så skulle man sitta här, kunna sitta helt ikväll. There's a lot of things we can say more than we have to sit here every night. And with this, I finish the program now, and I'm going to hope that we'll get some more later on. Apologize for the faulty videos. It's an old video that I recorded many years ago in Stockholm. Thank you and goodbye.